15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, kör! 84 höger minus över krön, 40, och krön 40, 2 höger plus, öppnar. 40, 3 vänster över litet krön, 50, 6 höger, 60, 2 vänster plus, krön 80. 4 höger minus till 5 vänster minus, upp 60, håll mitt över lyft 40, 5 vänster minus, nyper 4 till 5 höger minus till 5 vänster minus, 40, litet krön, pass upp 2 vänster minus, 60, 5 höger 40, 6 höger halvlång över krön, 100, 2 höger plus, smalt, öppnar, 60. Sen 4 vänster minus över krön, till 6 höger, 40. 4 höger plus, 5 vänster, sten innen över krön, 4 höger minus över krön, 60. 6 vänster, 40, pass upp, 4 vänster plus och 3 höger minus till öppen 1 vänster i väggskäl som öppnar och nyper något, 40. 6 höger, 50, sen 2 höger bakom hus, 60. 6 vänster, 40, 4 höger minus till 4 vänster plus, öppnade vid lyft, 60. Kort 6 vänster, 60, 2 vänster plus, 50. 5 vänster, 100. 3 vänster plus till 3 höger med sten i innen, 40, 4 höger minus, 50, 6 höger, 40, 3 vänster plus, smalt över krön, 80, 4 höger, halvlång, öppnar och nyper något, till 5 vänster minus, 50, 5 vänster över litet krön, sen 4 höger, minus, 50, 5 höger minus, till 5 vänster minus, nyper 4 plus, pass upp 2 höger minus, förlåt fan, kom igen, kom igen, kom igen, öppnar och nyper över lite, öppen 1 vänster, 30, kort 3 höger vid lada, till 5 vänster, nyper 2 minus, till 2 höger plus, trångt, 50, 4 höger minus, till 4 vänster plus, håll in över krön, 40, 3 höger plus, till 2 vänster plus med sten i innen, 30, 4 vänster plus över litet krön, pass upp, lyft omgående 2 vänster plus i vägskäl. Och sen är det 46 höger, 180, sen 3 höger plus, 120. 3 vänster minus, 60, 5 vänster minus, 60. 5 vänster minus, 50, pass upp, sen 2 höger minus, 30, 5 vänster minus, 80, litet krön, 40, 5 vänster minus, öppnar och nyper minus, smalt över krön, över litet krön, 60, 4 vänster över litet krön, 120, 4 höger, halvlång, pass upp, nyper, öppen 1, trångt, 60, 5 vänster minus, 40, 5 höger, 60, 5 vänster minus, sten in, den öppnar över krön i 5 höger minus, 60, 6 höger, 50, pass upp 2 vänster minus, smalt, 30, 4 höger plus, öppnar över litet krön, 120, 4 vänster minus över krön, smalt, till 4 höger plus, och där är vi mål, 55 vänster, fan. Ja, den var sen den. Ja, det var det.